for school development to happen, we need experienced teachers and inexperienced teachers to work together. And then this is what our project enabled, bringing mentor teachers in the schools and student teachers at the university together. So practice and research partnership, more or less. It is important because student teachers are the future leaders, are the future teachers. So that's why research and this kind of practice has to go hand in hand. And we gave them the visual tools to do this. Det här sättet att arbeta som vi har introducerat, att det har potential att främja just blivande lärares lärarroll, men också de verksamma lärares förmåga att leda klassrumsinteraktion. Så videobaserad reflektion som vi använder oss av i vårt projekt kan ju både användas i kompetensutvecklingsinsatser för verksamma lärare och även i våra lärarutbildningar för våra lärarstudenters utveckling.